höger och vinkel vänster. Och vi chikan ingång på vänster sida. Smalt och trångt. Rundar vi stolpen så får vi vänster. Vi tror trottoarkant går vänster. Vinkel höger. Vi vinkel höger. Och vänster. Och vinkel vänster. Ja, bra! Och vinkel höger. Där ja! Medium höger. Och vinkel vänster. Akta på dragkant. Och vi upp på vänster. Det går bra.